Så du ska lite sammanfatta allt detta. Så jag tar och bjuder upp hela den här panelen på ett bräde. Det är Danny Arts från Internetstiftelsen. Tjena. Sofie Zetterström från Inera. Patrik Sundström från SKL. Jörgen Hellgren från Svensk E-identitet. Och Peter Liljus från Apoteket. Och vi ger dem alla en varm applåd. Nu, aldrig har vi förr varit fler på den här scenen än vad vi kommer vara den här lilla stunden här nu. Så jag får liksom stå här och balansera på kanten lite grann. Nu vet jag så här, alla av er har inte sett den här filmen med Uffe Hörlin i morse, va? Men det är liksom, jag tror ni är 4 av 6, men jag ger en jättekort executive summary. Vi hade en läkare här, överläkare på ortopeden på SÖS och dessutom på Karolinska institutet, som visade då sin inloggningsrutin varje morgon. Och den höll i princip på hela tiden han höll sin kvartsföredrag. Och alla olika inloggningar som man skulle ha och den obligatoriska fusklappen som man var tvungen att ha för att komma ihåg alla de här olika inloggningarna helt enkelt. Och det har alla, säger han helt enkelt. Sådana här fusklapp som ligger under tangentbordet eller liksom nära till hands i alla fall. Och det som var en fråga som var intressant där i början, det var ju som att fråga oss, hur hamnade vi egentligen här? Att vi, när vi ska ha mer säkerhet, egentligen får mindre säkerhet, och att det är så pass få som faktiskt lyckas implementera så enkla saker som bara singelinloggning egentligen. Jag tänker att vi kan börja med i turordning vad ni tror. Hur har det gått till? Jörgen? Ja, förlåt. Absolut, jag tänkte inte på att ni var inte påvikade. Ja, nej, men det finns ju ett arv såklart. Man har ju infört system i verksamheten efter att verksamheten har behov, och jättebra verksamhetssystem, men kanske inte optimerat då, utan central kravställning på informationssäkerhet och inloggning. Så det är väl ett arv. Man har de system man har för att det är så de har implementerats genom åren. Ja. Ingen samordning. Ingen samordning. Och hur kommer det sig då? Danny, har du en tanke om hur det har gått till? Nu har jag inte sett filmen, men jag har sett liknande filmer som blir ännu roligare, för man börjar säga att den första systemet gör en timeout innan du har gjort din lista. Så det kommer in catch 22. Du kommer aldrig kunna logga in. Så det inte blir 15 minuter. Det blir oändligt. Men det har också lite grann att göra med kraven på kontroll. Som hela tiden läggs på med nya system. Och det kommer nya administrativa rutiner som vill veta väldigt mycket. Så jag tror också att det finns någon control freak inställning i hälsosektor som man drabbas av. Och gör det att det inte passar ihop med enklare former av just till exempel singel i loggning, att det blir mer komplicerat att använda det? Jag tror att det finns olika organisationer, olika regler, olika krav på stackars medarbetare, så att, som kräver att man måste gå i olika system för att ge stora systemet sin data som de vill ha. Så det är inte tänkt ifrån att det ska fungera, det är tänkt från att det ska kontrolleras. Tack för det. Och tänker du då, Sofie, hur hamnade vi här? När du såg Uffe? Alltså, jag måste först bara säga tack för en jättebra dag. Och jag tycker att det där var en väldigt, väldigt bra start på den här dagen. Det var ju som en käftsmäll, sa jag här till vissa. Man har ju hört det här med att man loggar in och ut, att det är krångligt. Men att se det i real time så här, det var otroligt effektivt. Sen tänker jag att Inera, vi har precis fått 290 kommuner som ägare nyligen, och det här är ju inte unikt för hälso- och sjukvården, utan vi förstår ju att så ser det ut i kommunala sektorn också, inom helt andra sektorer. Där sitter man med urgamla system och man hanterar sina behörigheter i Excel-filer och är helt i händerna på leverantörerna som med lappade och lagade liksom lösningar. Så att det behövs ju ett krafttag, ett generationsskifte och en medvetenhet. Och den där filmen var ju ett väldigt bra sätt, tycker jag, att visa hur det faktiskt ser ut. Vilket slöseri med kompetens och tid. Tack för det. Och visst är det härligt att en sån person då som Uffe, han sätter en dag av en hel förmiddag, han tycker det är så pass viktigt att inte fortsätta med sina operationer och grejer för att faktiskt komma och berätta för oss hur det står till i verkligheten. Det kanske var det som var det mest skrämmande. Ja. På något sätt. Nej, men jag tror ni har ju varit inne på flera av delarna. Jag tror också att vårt arv att vi
historiskt sett har liksom digitiserat oss i den här sektorn sedan någon gång på 80-talet utan att egentligen tänka på hur upplevelsen blir för våra användare och utan att egentligen ha kunskapen eller kompetensen i våra organisationer eller då kanske ytterst liksom lednings- och styrningsfrågor. Att det har varit tillåtet att lägga på den här typen av lösningar återigen utan att det har kommit så högt upp i ledningsstrukturen att någon liksom har satt stopp. Va? Så det tror jag är en otroligt viktig liksom faktor i det här. Och jag kan se att vi är på väg att göra, eller risken finns att vi gör om samma misstag igen. Nu har vi nått någon form av ny nivå på digitaliseringen och vi ser vilket enormt hopp det finns hur digitaliseringen skulle kunna hjälpa oss att i grunden liksom transformera om offentlig sektor. Och vi pratar väldigt mycket om det som då hypas runt omkring oss, det AI, det machine learning och så vidare. Och jag tror att i den här resan behöver vi nog ta hoppet och hypen och översätta det till här. Mm. För Uffe nu, han skiter ju fullständigt i någon flashy AI-lösning. Han vill ha en enklare vara på jobbet. Mm. Och därför tror jag att det är så viktigt att vi lyfter upp och synliggör de här frågorna. Mm. Tack för det. Peter, jag bara ringen. Jaha. Hörs jag? Just det, du. Ja. Jag stod och funderade. Jag kom tillbaka till 2008. Då skulle vi köra single on sign på apoteket. Och vad jag minns då, för jag är inte IT-nörd eller IT-tekniker kunnig. Men det var det att det var större problem, tekniska problem att göra det än vad man trodde. Och skulle vi göra det så blev kostnaden ganska hög och det var inte management var beredd att satsa på. Därför när man fattar beslutet så ser man inte vad det kommer innebära. Det här med han visade fusklappen han hade som han gömde mellan två papper. Man tänker inte på de sakerna. Däremot har vi ju ändå kommit ganska långt så att vi har ändå lyckats göra så att de flesta system är av samma användarnamn och samma lösenord. Genom att vi har lyckats göra den. Det var lite enklare att göra det. Men jag tror att det är teknik och beredd att satsa på att genomföra det. Tack för det. Och John, några tankar? Ja, vad ska man komplettera med? Jag tror man kan komplettera med att vi kanske inte alltid är så bra på att gå ut där det väl händer. Sätta oss jämte Uffe och titta på hur hans dag ser ut. Mm. När vi ska sätta en arkitektur eller designa ett system eller göra en upphandling. Vad är det som är viktigt egentligen då? Mm. Hade vi varit där ute mer och sett hur hans vardag såg ut och hade med oss det in i alla de här strukturerna vi jobbar i för att få nästa generation eller nästa halvgeneration, så hade det blivit oss väldigt varse. Ja, och det var kanske många av oss som kände att det var det mest skrämmande, att det var också ganska många av oss som sa, oj, är det så här illa? Är det så här i verkligheten där ute? Jag tänker sen då, i fortsättning av panelen, så att det är, för att vi ska undvika det här med att vi bara kör alla så här i en sån här regnbåge, så hojtar ni till när ni känner att ni har relevanta, att det här är liksom en fråga. Och märker att ni egentligen har det och så vågar ni inte räcka upp handen, kanske jag liksom tar tag i det i alla fall. Så där. Men många under dagen har också lyft fram behovet av att man kanske ska ha en mer sammanhållen federationsstruktur som försöker samla in flera olika sektorers verksamheter istället för att dela upp det i olika delar. Har ni några spontana tankar kring detta? Du nickar där. Vi börjar med det, Sofie. Nej, men det är väl, nu jobbar jag väldigt mycket med kommunerna som sagt var just nu. Jag försöker sätta mig in i kommunala perspektivet och där upplever jag att det finns ett väldigt sug efter en mer gemensam lösning. Och den måste ju också vara rimlig och genomförbar. Vi pratade om det här tidigare om tillräcklig säkerhetsnivå. För inför vi en lösning som är omöjlig att uppfylla så är det ju, då har vi ju inte kommit någon vart. Så utmaningen är ju där att tänka brett och tänka rimligt. Men och sen har vi ändå, man säger, vi har ju sett historiken, Sambi från 2011 och framåt, och vi har inte kommit så långt ändå på 8 år som vi hade önskat. Kommer det inte bli ännu mer komplicerat om vi försöker göra allt på en gång? Alltså jag längtar efter en nationell överenskommelse med partnerskap. Det är så lätt att säga att någon ska bestämma och peka med hela handen. Men vi brukar inte tycka om det i Sverige. Vi har kommunalt självstyre och risken är att den som bestämmer är för långt ifrån verksamheten. Så att liksom ett nationellt partnerskap där man inte pekar på någon annan ska lösa det, utan vi löser det här och nu. Hur svårt kan det vara? Dennis och Patrik,
Ja, vi har fått ganska ofta frågan, borde det inte finnas en myndighetsfederation till exempel? När vi har två sektorspecifika federationer, vi har skolfederation och vi har Sambi. Och båda är egentligen byggt på samma modulära system. Så om man tittar på dess perspektiv är det ingen kopris att börja tänka i, ja men det går säkert att utveckla till en generisk identitetsfederationslösning, och man kan även ha generiska tillitsnivåer så att man till slut har någon typ av cherry picking. Den tjänsten vill de ha på den nivå och tillitsnivå, och då har du egentligen ingen från det perspektivet ingen större problem. Det som vi har sett från början är att man börjar oftast sektorspecifik som skolfederation, och man börjar med en viss tillitsnivå som passar den, och man börjar titta på attributen, man tittar på de specifika saker som finns i den sektorn, och sen bygger man ut det. Och min tanke har alltid varit att ja, men om man börjar med sektorspecifik och man kommer igång, så är det relativt lättare efter att växa in till en mer generisk lösning, och eller man kan interfederera mellan de olika delar. Nu tycker jag oftast att det har blivit en diskussion som var mer politisk, där man säger att vi ska inte börja göra någonting, för vi ska först uppfinna någonting som ska vara allt för alla. Och det är lite grann det som jag såg i förra presentationen, är bättre att börja göra någonting än bara snacka om någonting. Tack för det, Patrik. Men först tänkte jag bara på den här frågan, varför vi har hamnat också. Jag var kvar lite grann i den, och som också gör med vad vi behöver göra nu. För det är klart att någonstans så får vi vad vi betalar för. Mm. Och det vi har investerat historiskt sett i det här området är nästan anekdotiska belopp. Det är inga jättepengar som vare sig den statliga sektorn eller kommuner och regioner har investerat för att lösa ut den här frågan. Så det tror jag också att vi ska vara öppna med. Men sen tänker jag att om det finns ett skäl att vara sektorsoberoende, då måste det vara liksom vägledande för oss. Jag tänker att det är avgörande för det. Det är liksom individperspektivet. Vad det du hade på din första slide som du hoppade till, John. Alltså jag tänker de här informationen om mina läkemedel som jag hämtar hos E-hälsomyndigheten, de finns ju sen i en patientjournal som jag delar med vården, eller i ett sjukintyg hos Försäkringskassan, eller ett intyg på skolan för att jag vill ha specialkost, eller någonstans när jag ansöker om färdtjänst. Mm. Och den invånaren och den verksamheten ska ju kunna hållas ihop på ett mer sömlöst sätt. Och just, därför tror jag att vi absolut måste lägga ett sektorsoberoende raster över hela utvecklingen. Det innebär inte att vi inte ska göra saker, men att det måste vara vägledande för när vi gör saker. Och när vi formulerar krav till exempel från myndighetssidan, så är det ju faktiskt skitjobbigt att sitta i en kommun och ha 5-6 olika kravställande myndigheter som inte har pratat ihop sig. Det är ju, tycker jag, som att bränna skattepengar. Absolut. Ska vi säga. John, sen Peter. Ja, lite inne på samma linje där. Det är de påståenden och frågorna jag får då, att nu kommer det en federation till. Vi har redan skolfederationen, det var inte smärtfritt att få införa den. Nu ska vi göra det en gång till, och det är antagligen ännu tuffare att göra det igen. Och de har ju en lokal förvaltning, men någon ska ju ta hand och göra jobbet på hemmaplan då. Mm. Kan vi använda samma människor till att göra det här jobbet också, eller krävs det nya 3-4 personer som ska göra det för den nya federationen då? Mm. Så det är mycket sådana orosfrågor de pratar om, för de tycker inte bilden hänger ihop då. Och de tycker inte heller de får någon hjälp då. Utan man blir hänvisad till hemsidor eller någon support eller någonting. Inte någon uppsökande verksamhet, eller att man kan bjuda ner någon som kan hjälpa till i en implementation eller ett stöd inför ett val eller någonting. Och det är efterfrågat. Mm. Peter? Ja, jag tänkte tillbaka på passet idag. Politikern tyckte att vi skulle ha ett antal olika system, för de skulle konkurrera med varandra. Monopolet gjorde att det inte utvecklades annat. Det är en sida att se på det. Sen var det kvinnan som nämnde en sak som jag tycker är viktig. Definiera vad som är väg och vad som är bilar. Det är där jag tror. Jag tyckte det var jättebra det hon sa. Därför att ibland är det så att vägen ska vara samma. Och sen titta, vad är det som är väg i de här olika sammanhangen? Och sen bilarna kan vara olika. Absolut. Jörgen? Ja, jag tror man ska hålla isär federationer och federativ arkitektur. Jag tror inte på en sammanhållen federation, men
den federativa arkitekturen är jag förespråkare för, definitivt. Och vi kan se vad som händer med Sambi. Man kan inte börja med att införa en federation och sen förankra. Utan verksamheten, vården, måste ju vara inne på att det här ska vi göra för att Uffe ska få en bra vardag och för att vi ska uppfylla lagen. Sen kommer federationen eller den federativa arkitekturen. Det är precis det som händer i EOM-fallet. Det var en federation, det funkar inte. Nu använder vi en federativ arkitektur med tre operatörer. Mm. Ja, så trafikregler, men inte längre än så kanske nödvändigtvis. Jag tänker skolfederation har ett par av er varit inne på. Finns det någonting vi kan lära oss av det? För där har man ju faktiskt fått ett snabbare genomslag av aktörer som tar och börjar använda det. Är det någon som känner sig manad att säga så här, det här skulle vi kunna plocka med oss till vår sektor och få saker att hända snabbare? John? Det jag har hört utav de som är med i projektet var ju att det fanns en drivkraft hos de som producerade läromaterial. Mm. Att de kunde tjäna mer pengar på att digitalisera det och trycka ut det. Så de var ju en drivande kraft i skolfederationen för att få det här att landa. De kunde trycka ut mer litteratur på kortare tid till fler konsumenter. Så det stod ju folk på kö för att ansluta sig som tjänsteleverantörer då. Just det. Nu vet jag inte riktigt hur vi ska översätta det till hälso- och sjukvård, men det kanske går. Jörgen? Ja, jag tänkte att jag skulle fortsätta där jag slutade. Att det är precis det som vi hör, att det finns ett driv. Det finns någonting att tjäna på det. Och det är så man får framgång. Alltså det finns en nytta, det finns en vinning, någon tjänar på det. Och så länge man inte lyfter fram det så blir det bara piska och ingen morot. Och då blir det svårt. Ja. Danny? Med risk att jag förstör den fina stämningen här. Om man tittar på Skolfederation och Sambi så började de ganska likartat. Det började med ett predikantmöte där man försöker få relativt många i samma rum och formulera en målsättning och en vision och mervärde, en nytta. Tjänsteleverantörerna, skolhuvudman och Skolfederationen kunde behålla den gemensamma visionen mycket längre än vad som fanns i Sambi. För i Sambi började man på samma sak. Det var SKL, det var CIHIS, det var Apotekens Service AB. Och alla hade samma vision, samma bild. Och de började själv. Och sen till exempel vi som internetstiftelse kom lite senare med för att vi redan drev Skolfederation. Vi var redan en etablerad identitetsfederationsoperatör. Men någonting hände där som gör att de parter som började med gemensam fusion inte hade den längre. Och det är det som blev skillnaden mellan de två federationerna. Eller utvecklingen på olika federationer. Sen blev att hitta modellen för att skapa tillit i Sambi blir mycket mer komplicerat än en skolfederation som låg på en lägre tillitsnivå. Just det. Så inga enkla svar utan flera egentligen olika saker som bidrar till det här, kan man ja, säga. Jag tror att du var med på mötet när vi diskuterade första gången tillitsramverk och då var att Apotekens Service AB säger att alla ska vara ISO 27001 certifierade. Det var typ här skulle det vara och det var inte rimligt, men vi behövde kalibrera lite grann rimliga nivåer. Och där började man också ha olika åsikter. Mm. Tack för det. Vi går vidare till en fråga. Det var så vi skojade lite i förra panelen eftersom vi nu sett den här bodelningen i skilsmässan och det är nästan så att det digitala bläcket knappt har torkat på den digitala underskriften förstås på denna. Innan man ändå diskuterar att det finns vissa gemensamma behov som de här operatörerna, nu har alla tre här, kommer behöva, och det är kanske just det här med att coacha och hjälpa till nu där många kommuner, regioner och andra ser ett stort behov av att nästan då bli coachad eller ha stöd, vägledning i sitt systematiska informationsarbete helt enkelt, införa LIS. Ser ni att det är en naturlig punkt att samla sånt på något sätt gemensamt, om det nu är e-hälsomyndigheten, samverkansorganisation, eller kommer ni gå ut alla tre var för sig och jobba kring sånt? Så jag riktar mig lite så här. Alltså, det här är ju inte mitt kompetensområde. Men ja, samverkan är ju jättebra. Det man kan vara orolig för. Nu har vi haft väldigt mycket fokus här på e-hälsomyndighetens krav. Du var inne på det förut. När kommer nästa myndighet med nästan likadana krav men inte riktigt? Alltså, man vill ju ha en samordning
generellt. Men det är klart vi ska samverka, säger jag utan att veta. Det är egentligen min kollega Dan som har koll på det. Så. Tack, Danny. Ja, min förhoppning är att det arbetet som E-hälsomyndigheten har gjort kan tas delvis över av av myndigheten DIGG och se det som någon referensprojekt som de kan rulla ut hos flera myndigheter utan att det behöver upptäckas. Att man behöver hitta på en helt nytt kravspecifikation. Sen är jag faktiskt imponerad av det arbetet som sker i, jag tror, din region, som är ett gemensamt LIS-arbete. Så jag tror det blir framtiden att med sådana stora samarbete där man tillsammans tar sig an LIS-frågor. Jag vet inte om ni vill berätta lite mer om det. För det tog det lite grann upp. Men... Ja, jag fokuserar inte så mycket i presentationen på just det. Men ja. Vi har ju ställt såna här frågor. Vad kan vi göra gemensamt? Mm. Så att vi gör det en gång. Och så agerar man någon typ av förkläde för de övriga organisationerna då, eller juridiska personerna. Mm. Så vad kan vi göra gemensamt och ändå komma igenom och få det att flyga? Och vad måste varje enskild part göra? Mm. För då kan vi få de här synergierna då, eller men ni gjorde ett samarbete med Skövde universitetet i Skövde, tror jag, eller högskolan. Ja, det kanske vi gjorde, men det var innan min tid. Ja, precis. Ja, så man kan dra slutsatsen att en samverkan till och med så stor som inom VG och 49 kommuner funkar faktiskt helt enkelt där. Ja. Ska släppa in identitet först så får vi replik sen. Ja, jag är inte säker på att det blir så jättemycket samverkan så. För det finns ju ett regelverk som vi ska förhålla oss till. Och det är en fördel med att det är tre operatörer. Det är ju att vi kommer att rikta oss mot olika målgrupper och så vidare. Vi har ju våran grej. Vi gjorde ju samråd med tjänsten och paketerade den väldigt enkelt. Vi gör nu, heter den LIV, den här tjänsten då, som vi släpper som är våran operatörstjänst. Den kommer ju riktas mot olika målgrupper, den kommer passa olika. Men vi kommer ju tillämpa regelverket på vårt sätt och paketera det på vårt sätt. Och sen kommer det att tilltala en del och andra kommer att välja en annan väg. Mm. Så att jag vet inte just i själva tillämpningen vi kommer att kunna samverka så mycket. För det blir ju liksom, man gör ju sin egen tillämpning på något sätt och erbjuder det till sina kunder. Och det kanske är snarare regional samordning och samarbete eller... Nej, men det kan vara en regional samverkan att man bestämmer sig för att gå en väg regionalt och så vidare. Peter? Ja, jag tänkte faktiskt gå till, det var någon som sa det, att det kommer olika krav från olika myndigheter från olika håll. Och jag tror att man måste titta på samverkan inom organisationen också, sin egen organisation, just utifrån det här som kommer. Jag menar, titta här, du har GDPR, du har NIS-direktivet, du har compliance på IT, du har intern kontroll. Alltså du har ett antal funktioner, du har IT-säkerhet och informationssäkerhet som bygger på olika krav. Vi har gjort så i apoteket nu att vi har tillsatt en grupp av oss för att se hur vi kan samverka mot de här olika kraven som kommer. Och där tycker jag ändå att standarderna, om jag går tillbaka och tittar på min tid när standarden kom, det var det ju faktiskt sant att du kunde göra en flytväst av betong, men du klarade standarden. De var ju uppsatta så förr i tiden, men idag är de annorlunda. Jag vill påstå att standarderna kan varje organisation anpassa sig till. De är anpassningsbara. Är du en mindre organisation kan du klara LIS. Och är du en större organisation kan du klara LIS, men du får göra det på olika sätt. Men de är så pass... tänjbara idag. Men man får nog tänka på samverkan internt också väldigt mycket utifrån de här olika kraven som kommer. Patrik? Men jag tänkte också, jag tror absolut att samverkan kommer vara nyckeln framåt, men däremot så tror jag att just det här spåret är kanske lite för smalt jämfört med det jag skulle vilja se. Nu handlar det fortfarande om åtkomst till uppgifter om läkemedel som finns hos E-hälsomyndigheten och där kraven är liksom formade eller utformade av myndigheten och skickade till alla andra aktörer. Vi vill ju egentligen sätta oss vid samma bord och gemensamt komma överens om kraven och principerna och ramverken och så vidare som kan styra oss. Och jag tänker att det här handlar ju om en ambitionshöjning
hela den offentligt finansierade sektorn. Och därför håller jag med Danny. Det kan inte finnas någon mer lämplig aktör att få ett sådant sammanhållande uppdrag än vad just DIGG skulle kunna få. Och här efterlyser vi absolut en ambitionshöjning från regeringens sida, eftersom att här skulle verkligen kunna höja offentlig sektor på bredden. Men då behöver vi ha att staten kliver fram och ha ett väldigt, väldigt liksom samordnande uppdrag med alla de aktörer som finns i sektorn. Men sen, och där i det paketet tror jag ju, för jag tror jättemycket på det du efterlyser, alltså stöd till de verksamheter som nu ska förändra sina beteenden och nya arbetssätt. Där skulle vi kunna formera det helt på nya sätt än att det nu ska vara upp till de här tre att stödja 15 000 aktörer i vård- och omsorgssektorn. Så att jag skulle hellre vilja se den diskussionen där. Hur förflyttar vi oss som nation i den här frågan? Just det. Men någonting som ni kan göra är att jag får ibland intryck att väldigt mycket av de diskussioner som vi har haft, vi började inom Sambi som ett branschsamarbete, och som en del av det hade vi också LIS-utbildningar eller informationssäkerhetsutbildningar, delvis bekostigat av anläggande internetstiftelse eller e-hälsomyndigheten. Nu lyftas det lyfts upp ett steg, antingen till e-hälsomyndigheten eller till DIGG. Men jag tror man kan väl börja med att försöka få bort motståndet att man överhuvudtaget ska göra någonting. För den delen, den kulturdelen, att sluta försöka gömma och försena och obstruera för att komma undan. Så den delen kan alla göra redan. Och det behövs ingen myndighet, DIGG, för annars blir det att vi pekar på en stackars myndighet med några få personer i Sundsvall och gör ingenting igen. Mm. Samtidigt är det ju ett klart så att beroende på hur man tolkar den här lagstiftningen så har ju uppenbart inte tillräckligt många organisationer uppfyllt de krav som många säger ändå har funnits redan tidigare. Om man nu ska ta det här steget och dra på sig en del ökade kostnader, är det här någonting som staten borde också nu när man kommer med de här kraven vara med och bekosta? Jag tänker på finansieringsprincipen, om det är så att man borde ge stöd i så fall till dem som drabbas eller som behöver lyfta det arbetet. Ja, det är klart, pratar man med kommuner och regioner så menar man ju i den delen som staten kommer med nya obligatoriska krav på grund av lagstiftning att då kommuner och egentligen regioner ska stå liksom kostnadslösa i den resan. Men jag är inte så säker på att, liksom att det är själva grundförutsättningen. Jag tror och vad jag hör från både kommuner och regioner att man är beredd att vara med på den här resan om vi känner att det är ett gemensamt mål och en vision att vi ska gå åt ett visst håll. Men staten kommer behöva ta ett ganska stort finansiellt åtagande åtminstone. Och jag tror inte minst det faktum att vi i flera delar, både i skolan och hälso- och sjukvården, så har vi upp till 50-60% av utförarna är liksom privata aktörer med offentlig finansiering som vi inte har lika lätt att genomföra den här typen av verksamhetsförändringar hos, och där vi behöver ha ett stort liksom commitment från staten. Men så det beror på lite grann. Det jag kan säga, det vi har sagt från SKLs sida om det gäller nationella läkemedelslistan som helhet, så menar vi att allt som ryms i det paketet bör staten så att säga bekosta. Så där gör vi gällande att finansieringsprincipen gäller. Men för den här långsiktiga frågan så tror jag att man kan, som du var inne på Sofie, sätta sig vid bordet och se om man kan nå någon form av överenskommelse. Peter sen, Jörgen. Jag tror inte man kan vänta sig så mycket från staten. En sak vi inte har nämnt idag överhuvudtaget är säkerhetsskyddslagen. Alla som sitter här börs i alla fall av den på ett sådant sätt att man måste göra en säkerhetsskyddsanalys. Men vi kan inte förvänta oss någon ekonomi runt omkring det. Oavsett vad vi kommer fram till. Utan det är den nya vardagen. Tack för det, Jörgen. Ja, det är väl den hållningen som Patrik representerar som jag tror många står bakom. Och det är ju ett problem eftersom Elsmyndigheten har ju en tidplan. Och det vi pratar om, det vi ska uppnå, det är ju det krav ställningen som Elsmyndigheten presenterar nu, den nya. Och om man sitter och väntar på finansiering från staten i det här läget, så hur ska man då hinna införa det här? Det blir ju liksom en omöjlighet. Så jag är tillbaka till det att Sambi följer lite grann för att det var inte förankrat. Man ville inte man kunde inte samordna sig från alla vårdgivare. Jag anar att det kan bli samma sak igen. För sitter man och väntar på finansiering, vad kommer slitgruppen att säga? Vad kommer de privata utförarna att säga? Vad ska de få finansiering ifrån? Det ingår inte i deras avtal. Har man löst den där finansieringskedjan ända ner,
Och innan man har löst den och förankrat den så tror inte jag man kan genomföra det här. Tack för det. Vi ska ta också öppna upp för frågor ifrån golvet. Ta nu chansen, titta vilken fantastisk panel ni har. Ni kan ställa en fråga till en enskild paneldeltagare eller till hela panelen som helhet. Och det är bara att hojta till så kommer det komma en mikrofon och vi har en tagare här. Precis. Andra av dem bakifrån. Han hade mitt. Berätta gärna vad du heter och var du kommer från. Jo, det här är också till E-hälsomyndigheten som ju tyvärr inte är med här framme då. Men för ett år sedan så stod E-hälsomyndigheten här och sa samma sak som man säger idag. Sluta inte med ert säkerhetsarbete och har ni inte börjat så börja nu. Men vad har hänt under det här året då? Sambi är sönderslaget. EHM ska börja tillitsgranska olika operatörer. Känns inte riktigt som deras kärnverksamhet för mig i alla fall. Dessutom så säger EHM att det ska finnas en palett av standarder som aktörer kan utveckla efter. Jag förstår inte det. Inte det att gå emot den här statliga utredningen 2018-25 där man bland annat tar upp inlåsningseffekter. Och jag undrar också hur det rimmar med det som sades här på förmiddagen. Att vi ska ha en gemensam bottenplatta och en god bas. Vi ska inte låta 1000 blommor blomma och man ska inte hålla fast vid det gamla. Så jag undrar, varför fortsätter man hålla fast vid det gamla? Att inte följa i deras ramverk via EHM. Inte ens i Nera gör ju faktiskt det. Men det hade ju Eva ett bra svar på. Det var ju att det saknas kompetens. Sen undrar jag också varför man fortsätter med fullösningar, quick fix och undantag. Som faktiskt har försatt hela hälso- och sjukvårdssverige den pizza-infrastruktur som vi faktiskt sitter fast i. Och jag tänker undra lite grann att om ett år, internetdagarna 2020, vad kommer var och en av er som står här framme att säga att ni har uppnått under det här kommande året? Tack så mycket för det. Det var en mångbottnad fråga, mångfacetterad fråga får man väl låta säga. Och det låter lite som att nästan alla faktiskt har delar att kunna svara på i alla fall. Det ni känner ja, som jag kan börja även om vi inte är hälsomyndigheten. Men jag reagerar i alla fall för det finns två saker med begreppet Sambi. Det ena är den bransch samverkan. Och den kan man säga, den finns inte kvar. Men operatören Sambi finns. Det är den som vi driver vidare och använder begreppet Sambi. Vad kommer att hända om ett år? Ja, den kommer att finnas fortfarande där. Sambi som lösning, operatörslösning och tillitsgranskningar, den finns, har funnits nu i 7 år. Så vi är väldigt inarbetat nu och erfaren. Vi väntar bara på organisationen som vill använda det. Jag hörde att vi har inte bränt pengar än, vi har bara pratat, men Internetstiftelsen har ändå investerat ungefär 70 miljoner kronor. Det är kanske lite pengar i era ögon, men för oss är det, vi har höjt pris med 10 kronor för varje domännamn för att kunna betala det. Men vi kan egentligen inte påverka tempot som stiftelse, men vi kan säga att vi kommer att finnas om ett år och är redo för branschen när branschen någon gång kommer att ta beslut att göra något. Tack för det, Danny. I Nera saknar kompetens. Jag tror inte Eva sa så exakt. Men... Jag kanske saknar kompetens. Nej, men jag hoppas att om ett år att vi har kommit någon vart i en nationell överenskommelse där DIGG gärna får vara sammanhållande, men vi kan ju inte säga att DIGG ska lösa det. Utan vi är många parter som måste vara delaktiga och vi måste ta ett gemensamt grepp och ta fram en sammanhållen arkitektur. Nu ställer man ju jättehöga förväntningar på de nya vårdinformationsmiljöerna som säkert kommer att innebära stora förbättringar, men det kommer att finnas en massa andra system ändå som är kvar. De här vårdinformationssystemen kommer ju inte kunna stödja alla olika verksamheter. Och som sagt, vad vi har kommunerna där väldigt många är pyttesmå. Så att jag tror det här med att sätta sig gemensamt runt ett bord och se att vi har olika kompetens, olika roller. Vi är ett ganska litet land. Vi borde kunna ta ett gemensamt grepp utan att sitta och vänta på att någon annan ska lösa det. Mm. Och Patrik, Samuelsurium och Labtech har det blivit
till del. Hur? Nej, men absolut. Och det är egentligen samma svar från oss som från Inera. Att vi behöver göra det. Det är egentligen huvudbudskapet här. Vi behöver göra det där tillsammans. Det vi därutöver ser att vi gör nu från SKLs sida, det är att försöka stödja våra medlemmar generellt på ett mycket bättre sätt när det gäller informationssäkerhetsfrågor, som är mycket större än bara den här frågan. Där vi också har dialoger med de övriga nationella aktörerna för att se hur kan vi tillsammans ta fram ett stöd som gör att vi faktiskt förflyttar oss. Så det kommer vara en av de sakerna som kommer hända inom det här året, att vi åtminstone förhoppningsvis har blivit bättre i de frågorna. Sen har vi precis lyft till regeringen det här som jag var inne på tidigare, finansieringsfrågan. Vi menar fortfarande, precis som du är inne på Jörgen, vi behöver lösa den för att faktiskt komma till skott i sektorn generellt. Så den frågan hoppas jag absolut att den har blivit löst. Vi kommer få draghjälp av det här med de nya vårdinformationsmiljöerna, och vi kommer också få draghjälp förstås av det arbete som E-hälsomyndigheten gör med den här nationella läkemedelslistan. Men jag är också väldigt rädd för att vi kommer stå här och säga ungefär samma saker om ett år, om vi faktiskt inte kommer till samma bord och hittar ett sätt att lösa ut finansieringen. Tack för det, John. Ja, jag hoppas ju att jag om ett år kan stå här och säga att vi faktiskt har implementerat en identitet och behörighet i federation i VG på något sätt. Och att vi under resans gång har provocerat alla de här frågorna och kraven som vi inte riktigt har testat. Får vi se om det håller eller inte. Men det hade varit kul att visa upp någonting på riktigt och kunna visa på, här var det nog inte så vettiga krav eller principer. Men här, det här funkar. Det gick alldeles utmärkt att implementera. För det är ju inte förrän då vi vet om det flyger eller inte. Och då menar jag hela vägen in till en riktig tjänst i produktion. Tack. Det är det som är målet. Ja, jag kan bara svara på en av frågorna. Det är väl vad vi har åstadkommit till nästa år. Och jag tror att vi finns ju kvar naturligtvis som Sambi-ombud med den förenklade tjänsten för att kunna ansluta till Sambi. Vi har såklart kommit igång med våran liv, den operatörstjänsten. Dessvärre tror jag inte kanske att vi har sett så många anslutningar. Att man väntar på finansiering, man har inte löst den frågan att man verkligen vill gå den här vägen riktigt. Och man kanske avvaktar också så långt det går med att ansluta just mot NLL för att skjuta på de här behoven. Så att vi kan nog bara stå för våran, vi kommer att finnas där och stå där, men frågan är vad verksamheten är. Tack för det. Hörrni. Ska jag som aktör också säga kanske? Absolut, Peter. Vi kommer att vara med i Sambi. Vi kommer vara med i 17.1 med säker åtkomstlösning, Q1. Vi hoppas att det är fler aktörer med i Sambi så att vi tillsammans kan påverka, som jag sa tidigare, vissa administrativa säkerhetskrav som försvårar verksamheten för oss. Det är några exempel. Tack så mycket för det. Jag tänkte på en komplettering, just det, fler aktörer. För nu är det ju EHM som är enda kravställare. Det finns ju ingen annan som ställer krav på, ja, men till exempel att man nu byter certifikaten på sina SITS-kort. Det har ju att göra med att man ska upp till SITS-ID för att uppfylla kraven då, så att man uppfyller kraven på säker åtkomst. Men man önskar att det fanns fler som såg behovet. Att dels ställa, som EHM gör då, de administrativa kraven, informationssäkerhetskraven, och att man följer referensarkitektur. Just det. Och förhoppningsvis harmonisera de här kraven så inte det ställs... Ja, precis. Det kan man ju samordna sig kring. Så har man ju en då är branschen en standard. Mm. Tack för det, hörni. Ni ska få bara på 20 sekunder svara. Tyvärr, jag måste respektera nästa keynote som börjar strax, som aldrig, jag gissar många vill höra, klockan 17.10. Ni har därför 20 sekunder på att svara på hur lång tid det kommer ta för Uffe Hylin att få en hyfsad sån här hemma-PC-upplevelse. Att det tar en minut att logga in på morgonen på sin dator. Och vad det viktigaste är för att vi ska ta första steget att det blir så. Hur lång tid är det innan det tar en minut för Uffe att logga in på sin dator? Och vad är det viktigaste vi ska börja med? Ja, med tempot som vi har nu, 20 år. 20 år? Och vad är det viktigaste första steget? Första steget? Jag tror att det kan finnas en enkel sign-on, single sign-on lösning som man kan ändå få hälften bort. Utan att det kostar allt för mycket. Tack för det, Danny.
Sofie? Alltså hur lång tid det tar, det är omöjligt att säga. Men det enda man kan säga att det borde varit löst för länge sedan. Mm. Och vad är det viktigaste steget? Det är ju det vi har varit inne på. Vi måste samverka, vi måste göra och inte vänta på någon annan. Mm. Tack för det, Patrik. Nej, men jag tänker också att jag vill se liksom, omallokerade investeringar från vår sida också, både hos regioner och kommuner, att faktiskt undvika en del fastighetsinvesteringar och kanske flytta över en del pengar just till de här områdena för att göra hans vardag enklare. Och när kan han logga in? 4 år. 4 år. Tack för det, Peter. Uffe får börja på apoteket. Så har vi löst det. Okay. Klurigt svar. Ja, tittar vi på tekniken så tror jag 1 år. Med alla de andra frågorna så kanske det kan ta lite längre tid. För att vara med alla regler och sånt där. Mm. Men tekniken är nog bara 1 år. Mm. Tack så mycket för det. Och Jörgen? Ja, nej, men tekniken finns ju redan idag. Så egentligen så borde det inte ta så lång tid. Så det borde man kunna lösa på ett par år. Men den här riktiga arkitekturen med federativa, den kommer att ta lite längre. Då kanske vi pratar 5-6 år. Mm. Tack för det. Jörgen, Danny, Sofie, Patrik, Peter och John. Stort tack och en stor applåd. Tackar. Och hörni, det betyder att vi faktiskt är klara för idag. Så stort tack ifrån oss som var arrangerat och framförallt alla som hjälpt till och fixat. Så det har sänds och fixat och donats. Och vi ska inte uppehålla längre utan nu ska ni få gå på keynote. Så stort tack och på återseende nästa år. Tack så mycket. Tackar.